fyra tjejer. Fem. Fem är det. Precis. De här fem tjejerna, de går inte bara på ett äventyr in i en liksom nästan magisk skog, utan de hittar också liksom grejer på vägen, hittar liksom vänskap och kärlek. Ja. Den är lite, den är lite peppande eller så här inspirerande till att våga gå emot förtryck på alla olika sätt men precis. Och sånt. Men vad gör du här? Vi ska på Idros Jakobs maskeradfest och så passade Alice. Och sen kom det en stor tunnel och jag sa att jag inte ville gå in där. Men Elisabeth skulle tvunget ta sig in som vanligt. Hon är så omogen och lyssnar. Janni, lugna ner dig. Jag får frispel. Det handlar om övergrepp. Och om vuxna som inte lyssnar på barn. Det känns som att de här olika monsterna och skumma liksom figurerna speglar de speglar problemen som tonårstjejer har idag. Det är inte bara ett farligt monster, utan det är också de här monsterna finns liksom i verkligheten fast man ser inte. Det är tyvärr ett aktuellt ämne, och det var ett ämne som var aktuellt även när jag gick i skolan. Ja, men också gemenskap, tycker jag. Alltså så här, hur man tillsammans kan liksom förändra och